Kan någon se efter Johan så ska jag bara... Jag är ledsen, jag... Hur länge har du vetat? Vad? Att Roger Eriksson hade en sexuell relation med din fru. Ett tag. När fick du reda på det då? När fick du reda på det? Jag minns inte. Ja. Ta det lugnt, Sebastian. Du minns inte. Din fru knullar med Roger Eriksson och du minns inte när du fick reda på det. Han har inte en jävla aning. Varför ljuger inte du? Lugn. Nu ska vi tänka på Johan och jag. Nu ska vi hjälpa Johan. Var ligger du? Upp genom vardagsrummet. Vad var det som hände den här kvällen? Han ringde. Och sa att någonting hemskt hade hänt. Sex och Michelle. Får se. Nej men lägg av. Men kolla. Fan säger du. Nej men tja. Alltså det här kan bli dyrt för dig. Nej men Sebastian. Förstår du? Det är årets läte fan. Får jag se på den? Kan du gå ut eller? Hallå? Vad fan sysslar du med? Det är inte klokt Stefan. Du håller käften för kolven. Ja, kom igen. Fuck you. Michelle. Kom igen för jävla nazisthora. Jag har berättat för Sanna. Jag ska flytta ut. Det är sant. Mm. Och varför skulle det vara sant den här gången för? Va? Kan vi inte sluta låtsas nu, Stefan? Det kommer ju aldrig hända, eller hur? Över nu. Har du träffat någon annan? Ja, jag behöver väl inte mig längre nu. När det börjar gå jävligt bra. Jag skulle bara olja banan åt det. Fan kan du säga sådär? Har du träffat någon riktig höjdare nu eller? Jag har fan aldrig varit så kär någonsin. Det vet du. Jag har aldrig hoppat så mycket på någonting. Jag har aldrig väntat och väntat så länge som med dig, Stefan. Jag ville ha det där barnet. Men vet du vad? Det har gått över nu. Konstigt va? Så länge som jag har trott att det kommer aldrig att gå över. För jag kommer att få leva så här resten av livet. Jag kommer att älska någon som inte kommer att älska mig tillbaka. Det är som ett straff. Men så gick det över. Bara sådär. Jag flyttar ut, Michelle. Jag lovar. Vi skaffar det barnet. Jag lovar. Lycka till, Stefan. Men hej. Jag tyckte att jag hörde bilen. Mm. Hej. Vilket fint, mjukt hår du har. Det är som en mojishi. Du? Um,
Gillar du prinsesstårta? Där. Här bor jag. Hör du, man får ha en varg som är sur. En varg? Ja. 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 Det vet jag inte. Kanske. Vad skulle du döpa den till då? Devil. Devil? Ja. Det är coolt. Ni två. Ursäkta. Ursäkta. Jo, jag vill bara säga det att... Det är jätteroligt att ni har kul. Men det här som ni håller på med, det får ni nog göra hemma. Jag håller på och försöker lära folk grunderna och ni stör de andra.